Hej. Vad fan tog jag där för något? Då ska vi köpa högra sidan. Fast fan, varför vill han ha åt en jävel? Det undrar jag med. Du sa vi ska hålla högra sidan nu. Ja. Ska vi stanna eller? Jag svänger in här vidare, men jag tror vi ska vända fan. Ja, okej. Okay. Kanske går att köra där med, jag vet inte. Du har hellyset på. Du bländar mig. Har den hittat rätt? Ja. Har den hittat rätt? Ja. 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 Jag känner igen den efter det. Ja. Ska svänga högra bort på en kilometer. Ja. Så det är inte denna vägen. Nej. Men den svänger här borta. Ja. Åh oh, jävlar. Ja. Har du laddat din kamera? Jajamän. Hur börjar det? Den filmar.
den är helt underbar den här. Ja, vad här. Gött. Ja. Kolla vet du. Ja, precis nylagt känns det som. Ja, skylta gillar vi. Ja, det gör vi. Nu kommer det böte! Okej. Åh, fin bil. En grej på vägen där. Han är helt underbar! Det är den fan. Kolla vet du.
hittade du den, va? Ja, väldigt gott hästen.